Brustet hjärta ofta förknippar man det ju med kärlek. Men Det är faktiskt en diagnos som ofta eh, ja, felkopplas med hjärtinfarkt, men är minst lika allvarlig. En av dem som drabbades det var Anna-Lena Brundin, komiker och mycket annat. Välkommen hit. Tack. Det här är nu hösten 2017. Va? Ja. Eh, och det har varit en lång väg jag har förstått som du ska få berätta om. För man måste gå tillbaka och... Ja, det är en lång väg tills att man får brustet hjärta. Mm. Eh, långvarig stress, som jag har i mitt jobb. <hör> eh som aldrig går över i stort sett, och sen eh, prestationsångest, mardrömmar. Och så. Mm. Och så, om man då lägger på en sorg, eller sorry, eller trauma som min skilsmässa var eh, med min före detta man. Då, mm. uh, och då kan så, man ju tillägga att ni hade levt väldigt länge 25 år, ja. Så det, uh -huh. var en väldigt, 25 år, det blev en väldig förändring. Mm. Och flyttade från Stockholm till Malmö och, och barnen är inte hemma längre och inga husdjur längre. Och mm. Det blir en väldig förändring. Du, det här kopplar ju du inte själv ihop förrän långt senare, vad jag förstår. Nej, alltså, Jag hade varit, på bara några månader tidigare, på en läkarundersökning. för Jag gör sånt ibland. Jag tycker det är kul att undersöka mig ordentligt. Och Då undersökte han just mitt hjärta i flera timmar och eh, tog massa prover. Jag fick då svaret att jag hade ett, en, ett ungt hjärta. Mm. En på tusen har ett så ungt hjärta. Så jag var ju jätteglad. Jag, jag, jag kunde aldrig för hjärtinfarkt, inte förrän jag var 90. Liksom. Men du så gör du det som är ditt jobb. Du ställer dig på en scen. Mm. Och Du är komiker, så det är väldigt snabbt kvitto på om du är bra eller inte. Om du får den där responsen Ja, och det gick jättebra. Ja. jag var väldigt väldigt nervös. För ja. Det var nytt material jag skulle presentera. Och därför så, det hade jag aldrig gjort förut. Jag hade tagit två betablockerare som jag fått utskrivet just, just för sådana tillfällen För att lugna ner mig. Mm. Och det säger läkarna att det kanske var min räddning att jag hade tagit dem innan. Mm. Utan att veta om det Preventivt. Liksom. För de sänker blodtrycket i kroppen? Ja, precis. Hjärtat mm. jobbar stabilare långsammare och sådär. Men du, du gick av scenen och kände, wow, det här gick ja, bra. Det gick jättebra. Kör hem sådär, ja, vad hände Tala i, i telefon. Och så bara kände jag, att det kom med sån här <laughs> smärta och just strålar ut i vänster arm, mm. smärta. Fick inte luft. Så jag tänkte att det kanske var panikångest. För det har haft en gång förut. Mm. Uh, och för det var samma symptom. Så jag tänkte att jag sover bort det. Mm. Men det blev bara värre och, värre och värre. Till slut ringde jag till 117, så här, upplysningen. Och Då sa han, har du haft det här i två timmar, att ta det till akuten. Mm -hmm. och då tog jag taxi till akuten. Och det skulle jag inte ha gjort, sä säger de. Man ska ta ambulans. Men jag tog taxi. För Vad trodde de att det var? Hjärtinfarkt. Uh, ja. mm. Och sen trodde de... Att alla, allt sa det. Så jag åkte in för sån här ballongsprängning. Mm. Jag var jätteledsen, för jag, jag kunde inte få det här. Du sa att du precis hade varit på en ja. undersökning. Ja. Och den läkaren ringde också lite och sa att det kan inte vara hjärtinfarkt. Mm. Men så var det då brustet sybo. Mm. Och Det är ju att hjärtat ändrar form Det är mm. intressant. och går ner i kapacitet. Men du, Om du då backar tillbaka, hade du hoppat över din sorg och bearbetat den efter skilsmässan? Ja, jag hade nog bearbetat, bearbetat den på fel sätt. Mm. Alltså inte på ett kreativt sätt, utan mer gått och malt. Mm. Och det, så jag, fick då som, jag fick terapi utskrivet av hjärtkliniken. Mm. På hjärtkliniken fanns en kurator. Hon var jättebra. Hon mm. hade jättebra humor och hon höll med mig i allt. Mm. <laughs> hon tydde mina drömmar. Mina, jag hade väldigt tydliga drömmar som inte jag tänkt på hur tydliga de var. Hur, hur såg dina drömmar ut? Då? Ja, en dröm var till exempel att jag var i New York med min sambo och Katis Ahlström, har någon anledning. Mm. Vi var där. Och sen skulle vi hinna med en taxi till flyget och det regnade. Och jag jag, jag sa att jag hade en massa sopsäckar med viktiga grejer. Mm. Jag, måste, jag måste ta med dem, jag måste fixa... Dem. Ja, vi missade planet, så de åkte iväg i taxin. Jag vinkade till dem och stod där med alla sopsäckar. Vad ska jag göra Så hittade jag en amerikansk familj som motvilligt tog emot dem och la dem i sitt redan överfyllda garage. Det fanns inget taxi, jag skulle ta buss. Men jag satt på bussen så hade jag pengar mm. till att betala bussen. De skulle slänga av mig. Men var det var en snäll dag som betalade min mm. biljett. Men då sa du jag inte kommer hinna med planet. Och då, fick jag hoppa, då hittade de en taxi. Hoppade in i den mm. så kom jag på nej jag har inga pengar. Mm. Och så vaknade jag. Och då sa att det var en väldigt tydlig dröm. Mm. Du är orolig för ekonomin och du släpar kring på en massa skit. Just det, det var en väldigt tydlig väldigt dröm. Tydlig dröm ja. <laughs> Men du, för jag vill gå tillbaka till jag tror inte många förstår att det är en obearbetad sorg, efter i ditt fall en skilsmässa, mm. kan ligga kvar hela så länge. Jag kan för du hade ju kvar. börjat en ny relation oh, ja. och ett nytt liv. Det var det jättebra. För jag vet att du har pratat om det här tidigare. Mm. Men Vad skulle du ha gjort, om man backar tillbaka? Vad borde du ha gjort, enligt efter? Ja, man ska nog... Um... Ta sina känslor på allvar. Och tänka att känslor kan ha så med fysiken att göra. Mm. Och då framförallt i kombination med stress. Mm. Och Det är bra att eh, inte skjuta upp saker till morgondagen. att Ta, ta tjuren vid hornen. Är det en sån som bara ja, nu går jag vidare? Ja, Det är alltid så många bollar i luften. Ja. Och, eh, men nu försöker jag försökt verkligen beta av en sak i taget, mm. och så är det klart. Och så gör jag nästa sak och men det är ju svårt i mitt liv. Det. Du, att gråta gjorde du mycket när du gick igenom det. här, förstod jag. Ja, för det är, det är också ett sätt att lätta bra. på mm. trycket. Och... Ta sig tid och... ...sörja. Och sen, ja, och sen, för det är först då man kan verkligen vända blad och mm. vidare på riktigt. Mm. Vad, vad blev det för känsla efteråt när du hade tagit hand om den där skilsmässan backat tillbaka och ändrat ditt liv när det gäller stress? Ja. Vad, vad hände med dig sen? Det, jag kände verkligen, och jag sa det till alla, till släkten, till barnen... till till exet. Um, nu är det bara över. Nu är det, nu är det vidare. Och jag är glad för det som har varit. Drömmer du och... inga mardrömmar så sopsäckar längre? Nej, inte, inte sopsäckar. <laughs> det kan bara vara att jag inte du vet, inför ett gig. Att man inte hittar fram till ingången mm. och, så där, och att man är naken och inte har några repliker i huvudet. Fast du har ju ett jobb <laughs> som är ändå att du tar arbetet blood för du är så nervös att gå ut på scenen. Mm. Och... Det är premiär och sådär. Mm. Är det ett bra jobb för en person som har haft ett brustet hjärta? Nej, alltså, alltså återfall är väldigt ovanligt i brustet hjärta. Men jag, jag tror på... alltså Terapin hjälpte mig jättemycket. Mm. Och eh, Min sambo är väldigt lugn. Och, mm. nej, men vet, det, det är så nej. roligt jobb jag har. Det är så himla roligt. att jag... Kan Men kan du ha ett annat förhållningssätt i huvudet hur du ska tänka? Ja, det, jag, jag känner ibland när jag blir stressad på mm. fel sätt. Jag känner det väldigt tydligt. Mm. Då är det bara stopp, och säger mm. jag till också. Mm. Vad gör du då, då när du stoppar? Ja, då är det, nu är det en sak i händer här. Ta inte upp en annan sak just nu, för mm. nu ska jag bara tänka på detta. Mm. Det, mm. Och det, är en träning, ja, det är ju träning, så det är inte så enkelt. Ja. Hur länge fick du gå efteråt? För en del tror bara att det, så nu är jag frisk. I terapin, mm. det var några månader. Mm. Och, men jag kände det tydligt. Det var en väldigt tydlig känsla mm. att nu är det över. Mm. Och jag är glad för det som har varit och glad för det som ska bli. Så att. Är du rädd sen att det kan hända igen? För det är ju ändå ditt hjärta det handlar om. Ja, det är ju allvarligt. Man kan ju dö av det. Mm. Det är ju tur som att jag hade tagit de här betablockerarna. Nej, det är jag faktiskt inte. för att nej. Nu har du jag hittat. har ett starkt hjärta, jag vet att jag har ett starkt hjärta. Det fick du också veta efteråt, att det var det det handlade om. Att mm. Brustet hjärta var, är stress ovanpå trauma. Är inte ja, stress och känslor. Du, en bok ligger här, mm. så du har massor med bollar i luften. Först har du en show som går, va? Ja, 88 kronors revyn. Ja, Med mm. Hasse och taget. Jag inte, till var dem. inte med, men äh, Du hyllar dem. Ja. Och sen på överhuvudtaget. Jag ska predika i en kyrka på Österlen om ja. två veckor. Oj. Det är så mycket olika saker. Mm. Men övermorgon i övermorgon kommer boken. då. Ja, Du får berätta ja. här kort bara vad det... det är. Det är Fritiof Nilsson Piratens tid i Malmö. Ja. Och du har aldrig skrivits om den tiden. Och Jan Sigurd har skrivit, men jag har varit redaktör. Och det har varit väldigt roligt att ja. jobba med språket. så. Men nu är du i Malmö, som du, ja. egentligen, jag du har egentligen i med Friederich von Sport där han bodde. Ja, precis. Jag ser ju inne i hans lägenhet. Gjorde det? Ja, ah, var roligt. Mm.